tillbaka. Okej, okay, vi är tillbaka. Men jag måste hila. Ja, jag med. Det är därför jag är tillbaka. Det var level 20 när jag skulle gå upp till, till Gerdas. Det är inte först långt kvar för mig. Vilken level din match, Kappi? Min är 16. Kommer gå fort. Vi måste bara heala. Gerdas, alltså. Det kommer bli coolt att ha. Jaha, vi gick tillbaka. Aha. Ja, men vi ska gå till healcentret ju. Ja, men jag trodde vi skulle gå till nästa stad. Nej, men det gick inte. Det var en sån här, du vet. Oh, I'm too drunk. Ja, just det, den där vakten. Ja, jag såg det i chatten. Sådär. Jag ska lämna in min Zubat. Eller nej, det är alltid bra att ha en extra Pokémon. Carp. Carp? Det vi är typ A-speeder i början på första avsnitt på Pixelmon. Så vi säger A-speeder och nu är vi skittråkiga för vi är typ spelar hela tiden. Men jag tycker det är askul. Ja, det är skitkul också. Absolut, det här är roligare än att köra riktiga Minecraft. Menar du? Det var fett kul det här, alltså. Ni borde verkligen köra det, alltså. Jag ska vandra ner till den där grabben. Oj! Ja, det här, han som gjorde det här målet försöker han verkligen. Men fan, kyssar på munnen. Sorry, alltså. Ja, han ska få en puss på kinen. Ja, vänta, vad är den här killen? Vilken level är han i? Okej, han möter vi. Okej, allt sant för mig. Okej, nu funkar. Min mashup skulle ta honom på ett slag. Ja, fast nu vill jag gå upp i level bara. Jag vet. Jäklar vad konstigt gjorde han här. Man säger att han gjort med MC dit. Och gjort av gravel. Åh, oh, shit! Så. Jag blir 17 med Magikarp. Vi går till en annan ställe nu vid vattengrejen. Dem. Vad fan finns det nästa gym då? Vi får se. No, James, I want to fight you. Har jag en badge? Ja, det har jag. Där har min badge. Vänta, jag ska gå till shoppen och köpa en sån där candy grej för då kan jag levela min Minecraft än en gång. Har du råd med det? Du finns en vet vad nollorna betyder om man tycker på tab. Ja. Om man tycker på tab, undrar vad nollorna betyder. Kanske. Det är förresten, har du betyder 25 spänn nu? Är du? Hugo? Aha. Har du 25 spänn? Ja, jag hör dig, men du lägger. Har du 25 spänn? Ja, vadå då? Köp en sån där bättre elsten så du kan få en ratcher. Jag tror det är min i verkligheten. Nej, jag har inte 25. Min Magikarp är level 19, jag är fett taggad. Ja, jag är min level 18 nu. Karp. Tänk koden för den här bättre grejen. Det kommer bli kul. Tuff kodning. Jävla hardcore. Jag tror det svåraste är nog att göra alla mobs än hur de ser ut. Men jag tänker också alla lätt. Jag tror resten är så här, inte så jätte. Men tänk han måste ha pluggat dem bakom. Man verkligen vet vilka attacker de kan göra, vilka skadar, vilka level de går upp i och sånt där. Ja, jag vet. Fan, tänk hur mycket han måste ha pluggat dem det. En sån här riktig jävla nörd. Eller att han gått på så här programmeringsskolan. Ja, det måste han väl säkert göra. Ja. Det här målet är otroligt. Det här går inte att lära sig från YouTube. Nej, jag tänker ju börja en sån här skola som man programmerar. Spel i. Är mitt gymnasium? Ja, jag med. Det är svårt att komma in på en sån. Men jag tänker inte, jag kan inte komma in på det för det är skitsvårt att komma in på speldesign. Så jag tänker gå in på fotofilm. Så
Ja, det är svårt att komma in på spel och design grejer så. Men det kommer du fatta med du går i nian. Bla skit som går i sjuan. Oh, alltså alla vet att ljuden från Pokémon då som är jävligt typ 7-åring har ju... Kom ut till den här skogen igen. Ja men vänta, jag är fan borta, längst bort nästan vid det där vattnet. Det är en asful snubbe här. Vänta, vänta snart, jag tepar mig snart, jag kan bara möta en Pokémon till, okej? Okej. Vänta, förlåt vi använder TP och sånt där men vi kan bara visa varandra coola saker. Vad är den där killen? Jag tyckte jag såg en precis här. Vänta. Ja. Han försvann precis. Okej, du kan tippa mig. Och förresten så här heter inte jag på riktiga spelet. Egentligen, oh jävla. Stor jävel. Ja. För en liten Så som jag skrev i chatten så heter jag på riktigt. Åh, Onyx. Han är min. Jag tänker döda han. Så jag får XP. Men kan inte jag försöka match mot dig så låter mig vinna bara så jag får XP till min Gyarados. Eller min... Vänta, den här mashupen vill mycket med mig. Jag bara tar mig lite vatten i kampan. Nej, men kan inte jag få möta dig bara en match så låter mig vinna så jag kan få lite XP. Men nej. Okej. Hej. Allvarligt. Sluta fråga om det. Men det är fett. Man måste utnyttja buggen. Marowak. Är det inget bugg egentligen? Det är ett smarthet. Jag ska pröva möta någon med min gear. Let's see, vad har den? Splash. Bone rush. Marowak. Okej, där jag finner mitt bite. Jag också har en Gyarados nu! Okej, Gyarados var såhär. Okej, vad fan är min Gyarados? Det är såhär super. Kolla, look at my fucking Gyarados, motherfuckers! Min Gyarados är död redan. Look at my Gyarados, ha? Huh? Den är bara cool, den är bra. Nej men det är om man... Det är maxuppgraderingen förresten, va? Va? Ja, den är största, men alltså vi måste träna upp han. Ja. Han är byggd awesome. Ska vi köra Gyarados mot Gyarados? Ja, fast sen måste vi döda alla andra Pokémon ju sen. Ja men om vi lämnar in datorn så blir det bara en. Om vi lämnar in i datorn så blir det bara en. Ja. Lämnar in alla andra i datorn. Kom igen, så. Då ska vi bara byta plats på Gyarados så han sitter. Well, ja. Jag tror inte det här kommer sluta bra. Ja, både är level 20, eller? Är din level 21 nu, eller? Nej, min level 20. Möt mig. Vad heter det? Okej, så, okej. Okej. Nej, min är inte healad. Ja, inte min heller. Vänta, då är det bara en glitch. Eller? Nej, din är inte healad. Nej, jag vet det. Men... min är healad. Skit i det här, nu kör vi. Går inte... Okej, okay. jag bara dödade upp. Splash, är den bra? Inte så jättebra. Bite. Splash. Alltså, Pokémon-fans vet ju direkt att Splash är en sämsta typ. Ja. Okej, du kommer vinna. Nu är du död. Jag använder Splash på dig bara för att jag visar att den är jättebra. Nej, tackle då. Nära, nära. Nu är min level 21, fuck. Det är lugnt, jag är trevlig. Jag hjälper folk alltså. Heala din och sen så bara kör vi igen. Nej, jag kan inte köra. Okej. Nu, du gick, nu vill du bara döda mig för att få mer levelar du. Jag får inte mer levelar för att döda dig. Jo, du får ju XP på det. Nej, för du är lägre level än mig. Du får XP. Det var inte det jag tänkte. Jag vill bara möta dig. Marowak. Ja, jag är klar. Okay, jag är inte den som vill hacka som du. Okej, okay, men nu sticker vi till vattnet där. Fortsätter hela vägen. Ja. Jag vill träna upp min Gyarados. Alltså det ser jag när man bara kastar ut den och så bara okej. Okay, här kommer den första gången. Hej, vad fan händer du då? Möter vi varandra? Jag råkade träffa dig. Okej, okay, nu kör vi. Marowak. Oh, fuck.
fisk. La skit. Bytter du aldrig på ett Pokémon? Ja, men jag vill fan få slut på den här matchen. Okej. Okay. Låter den här killen. Typ, ja, men då är det slut på den här matchen. Nej, men den här killen, han låter man inte typ prata in i micken och bara försöka göra ljuden. Pokémon-ljuden alltså. Fan, jag kan inte... Vi tar in den här killen då. What the fuck? Min mashup är bra. Acceptera läget. Jaha, du tar mashup. Ja. Kan inte vi bara sluta matchen typ? Det går inte. Alltså, den där kommer du på ett lag. Kolla nu. Se och lär mig, friend. Nice. Jag kommer dö, fast jag har en till. Så, I don't care. Submission, vad är det? Okej, vi tar en till matchock. Jag var slut på skiten. Nej, fel attack. Vad? Jag sitter och såhär, klappar av tangentbord för att det är så gulligt just nu. Din mack är typ bättre än alla dina andra. Vad ser du rätt? Mm. Oj. Workable. Men snälla någon. Det är ingen jävel. Men snälla någon. Inget händer ju. Okej. Okay. What will you get us do? I will bite you. Kom igen. Send out another Pokémon. Vad har du valt för Pokémon? Okej, alright. Pokémon byter till Zubat. Alltså det här är inte ens okej. Okay. Det här är typ världens sämsta fight. Nej, men det var du som fan startade den. Det är ditt fel. Men det var inte meningen! Varför är det ditt fel? Jag kastade ut en Pokémon och så landade den på din. Jag visste inte ens att det gick. Jag bara kastade en boll. Flash. Rätt i ditt face. Yeah. Tackle då. Är det bra? Tackle är nog den bästa den har. Jag väntar. Tack. Så. Marowak. Vad fan, sluta bit Pokémon, du astro. Men det var min dog ju. Det är min sista. Och Dragon Rage! Fett nice. Ja, Dragon Rage. Fast den var inte jättebra mot din Marowak däremot. Så! Jag vann. Nu måste vi gå till. Nej, det var jag som dog. Du vann. Din första match. Din första match mot mig. Du vann din första match mot mig. Ja, men det var i början så hade du astro Pokémon. Nu kommer din jävla mashup-grej. Ja, två mashups. Så jävla... Jag ska fånga flera. Bara för att mycket mer. Nej, men det är fan fult. Fan, skaffa bara sådana. Det är inte kul att vara samma. Jag ska ha en liten familj och se på barn. I wanna be the very best that no one ever was. Dum. Det låter nog inte så bra med min musik i bakgrunden. Har du musik? Jag kommer nog ha det i videon. I'm gonna be a very best and fight a rival Pokemon. I'm gonna catch them all. Pokémon is my better friend. Pokémon, okej, vi sjunger på svenska, det är mycket bättre. Pokémon, du är min bästa vän. Jag kan inte tänka på svenska. Man kan bara, du är min bästa vän. Vad fan gick det nu? På tyska kan jag. Pokémon, you is my best friend. Jag kunde med lite på tyska. Det verkar vara typ såhär, någon som har farm nu. Ja, det finns mashups där, det finns alltid alltså, mashups överallt. Men jag var liten så kollade jag inte så mycket svenska Pokémon, jag kollade på tyska. Jag kollade såhär, alltid när vi skulle hyra film. Hallå? Så ni jämför alltid någon Barbie-film, jag tog alltid en Pokémon-film. Men det är fan alltid, jag erkänner en sak, jag köpte två Pokémon-filmer för 2 veckor sedan. Det är nice. Det var Pokémon Black-videon och så var det Bikini-film.
Du, jag gillar Pokémon, alltså jag säger såhär, serien är dålig, filmerna, ja sådär, spelen, oh my fucking god vad bra de är! Vad är det här? Ja, spelen, de är långt bättre än Minecraft, om jag ska vara helt ärlig. Ja det är de faktiskt. De är bättre gjorda. De är fett grymma alltså, spelen. Oh. Haha! Men alltså jag säger filmen och spelen är okej, men jag tycker serien är bara, gå där. Vilken level den här? Okej. En vilten. Jag har faktiskt mot den. Åh, det är kista här inne. Okej, okay, det är allt verkligen fast här. Ja, det är superro, det är superro, det är superro, det är superfiskspön. Hallå? Fiskespön? Nej, men det finns i lådan där inne. Det finns fiskespön här inne, sådana superfiskspön som man kan få asbra Pokémon i vattnet. Ja, jag håller på att man kan få grymma Pokémon i vattnet här. Ja, men tar det inte, jag håller på att fightas. Ja! Hur fan fiskar jag med den här? Ja, men de istället för pokébollar demo, va? Sorry, att ampa inte. Jag sa, kom igen, hur fiskar man den här jäveln då? Ingen av mina attacker från Mashok är bra på den där Starmie. Okej, han bara fuskar upp. Alltså det här jävla snöret typ fuckar ur. Vad händer, den där Starmie? Han får liv hela tiden. Ja, åh! Nu tror jag händer någonting. Hur fan man använder de här jävla fiskspöet då? Vad händer? Den där Starmie fuskar ju. Hacks. Fucking hacker. Jag älskar att du ska till skolan imorgon, inte jag. Ja, för du ska skolka. Nej, det ska jag inte. Sa ju det. Nej, det ska jag inte. Min mamma också vet, min mamma gav mig tillstånd. Om mamma går till ger tillstånd så är det inte skolk, min vän. Jag ser att den här fighten, den där stjärnan, stör mig. Väldigt mycket. Du vet, jag slår dig. Pratichop. Han dödar alla mina Pokémon. Jag kan inte gärna bara ge upp. Jag slår bort dig från matchen. Går inte bara typ så här run? Åh, det här är så gud. För jag dör inte, och han dör inte. Ja, det laggar, det laggar lite skräpsamtalet för mig ifall, men ja, jag hörde under. Han får liv hela tiden och jag kan typ inte dö. Tessa loggar ut inför servern, då måste ju matchen avslutas. Jag kan inte trycka på escape om jag är här i. Jag bara låter han dö, men det är lite sur. Så, Zubat. Go Zubat. You can't do this. Fan, hur använder man det här jävla fiskespöet heller utåt? Det här fiskespöet funkar ju inte. Super Rod, det är inte det bästa va? Jag tror det faktiskt är det bästa. Men då är det ju Randy. Men det funkar ju. Jag vill fiska lite Magikarps. Magikarp? Fast när jag inte är redan, kommer ju upp andra Pokémon som inte kan fånga annars. Utan fiskespö. Du har napp. Nej, det har inte. Det var ju långt under ytan. Jag vet, men det är det som är... Åh, du fick upp en! Åh, du fick upp en sån stjärna. Du fick upp en sån här stjärna. Sorry. Jag fångar han med en Pokéball. Kom igen! Jag har ingen Pokémon att kasta på honom. Pokéball! Vad fan! Gillar inte den här. Åh, nu fick jag! Vem fan är Tentacool? Tentacool. Vem är det? Pokéball! Vem fan är Tentacool? Ful grabb. Är han snygg? Det är en sån tentakelgrabb. Jaha, men du dör. Jag måste gå och hila någonstans. Du dör han. Nu springer jag säkert förbi jättemånga coola missions, men jag måste springa och hila någonstans. Jag ska gå sen till en potion. Jag ska köpa ett potion sen till mig. Eller heal battle. Yes. Åh, det är han! Vilken man är fan! Är det din brorsa då? Ja. Just det, min brorsa fyller år imorgon. Är det lite likheter kanske? Basta, min brorsa har byxor på sig. Jag har inga byxor eller tröja på mig.
Okej, här är lite inringningslag, men jag tror att det är 1000 för mig. Jag vet, stanna lite och vänta på mig. Jag kan bara fylla på min vattenflaska, okej? Okay? Stanna och vänta på mig. Nej, tack. Jag kommer snart. Magnemite! I want to heal my Pokémon, but I can't 'cause I'm lost.